Tjenare, tjenare, tjenare YouTube! Och farväl YouTube. Där är flera anledningar till att jag lägger av. Det är ju... Dels har jag inte mått speciellt bra de senaste månaderna. Jag är inte lycklig. Jag är inte glad. Jag kan inte underhålla och roa er om jag... själv inte har minsta lilla uns av glädje i kroppen. Det går inte. Jag ligger där i en soffa där. Jag ligger där hela dagarna och hela nätterna. Jag kan inte sova, jag kan inte äta, jag rasar i vikt. Det funkar inte att liksom göra YouTube på den basen. Det är också hela det här med att jag har ju alltid haft problem med att hinna. Jag har ju reumatismen som gör att jag inte orkar lika mycket. Jag ska ta hand om hushållet. Och massa mer vad det nu var. Familjen och hela faderajan. Jag lyckas inte riktigt ha ork och hinna med allting. Och det måste ju familjen få prioriteras då. Så att, ja. Sen är det ju min hand. Ni vet jag skulle steloperera det här fingret. Och fixa till de andra fingrarna. För att det gör ont. Det gör ont hela tiden. Jag kan knappt använda handen som det är just nu. Och jag pratade innan om att jag skulle steloperera det. Men jag kommer inte ha råd med det längre. Jag kommer inte att klara det ekonomiskt. Vi har väldigt billig sjukvård i Sverige. Men den är inte gratis. Så att jag får helt enkelt lära mig att leva med den jävla smärtan i handen. Och att bara ha en hand som jag kan använda. Jag har inte mycket mer val än så. Det är väldigt, väldigt mycket just nu. Jag orkar inte ens med att se all skit som gör att saker upplevs jobbiga för mig. Jag tänker inte gå in på detaljer eller berätta vad, men jag har tagit bort min Facebook, jag har tagit bort min Instagram, alla mina konton på Instagram. Jag har tagit bort allt. Jag är kvar på Twitter, men det är bara för att den tar jag bort den så blir namnet fritt. Om man går tar bort Instagram och Facebook så... bevaras ju profilerna fast borta, fast inte helt borta. Man kan återaktivera dem menar jag. Så att jag har tagit bort allt för att jag fixar inte att se vissa saker. Så det återstår väl inte så mycket mer än att tacka er för 7 plus fantastiska, långa, härliga, underbara år. Några av de bästa åren i mitt liv. Det har varit en fantastisk resa. Och där är de som har varit med mig hela vägen. 7 år, det är skitlänge. Jisses. Så det är väl dags att svida om. Jag får väl göra så här att jag tar på mig mina brillor igen. Tar av mig Swedac-kepsen. Och blir Magnus igen. Så som Swedac brukar säga. Ta hand om er. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Och tack för mig.